släppa in någon? Jag tänker inte komma in. Jag kan kamma er genom fönstret. Prova vår underbara kam av guld. Håret kommer glänsa av guld. Fan inte död eller är du knas? Ja, hon är ju jättedöd du. Fattar du? Ajde, hämta Aina. Nej, inte hämta Aina. Nej men alltså typ mig alltså. Vadå fattar du? Prinsessan har inte korrat eller va? Alltså stopp. Shit alltså. Vad gör vi nu? Nej men kolla. Hon har ju något i barret ju. Jalla brorsan, jalla. Brorsan, ta bort den då. Jo mannen, det är guld. Ja men kolla, hon lever ju. Fattar du, hon lever. Är man glad eller fattar du? Vilken tur att du inte kolla. Läskigt alltså. Släpper du in någon i huset? Nej, det kom en gammal gumma som sålde guldkammar. Jag vet inte vad som hände. Jag släppte inte in henne i huset. Men katten, det måste vara elaka drottningen som typ klätt ut sig liksom. Ja men typ det var det. Ajde. Nu måste vi axa. Ja vi ska gitta nu. Tjäna cash. Du katten. Passa dig! Inte släppa in någon i huset! Fattar du? Nej då, jag lovar. Hej då! Spegel på väggen där. Säg vem som är vackrast i landet där. Vilken fråga du ställer. Snövits skönhet är det nu som gäller. Nej! Hon skulle vara död! Nu vet jag. Nu ska hon inte slippa undan. Abrakadabra, abrakadabra. Och jag får smyga hem igen.
Gå härifrån. Jag får inte släppa in någon. Jag vill bara komma in och vila mig lite. Jag är så trött och ensam. Lite äpple, det är färdigt, gumma. Ja, det kan inte vara så farligt. Det är synd om henne. Spegel, spegel på väggen där. Säg vem som är vackrast i landet där. Du, min drottning, den vackraste i landet är.